Ja. Det här var det. Jävla kommunfascister. Och skattbetalarna. Finns det ingen som kan hjälpa oss? Hjälp oss. Hjälp oss. Hjälp oss. Hjälp oss. Men Mr. Botley, någonting som händer där borta vid Sivans. Åh nej! Nu springer vi! Vi har ju precis ätit! Haha, också kommunalo! Haha, nu är det stängt här. Nu är det vatten istället för vin. Nu är det gospel istället för rave. I helvete heller. Inte så länge jag har 12 promille kvar i blodet. Ett av dem! Men lagom! Säger du, Dr. Kommunalo? Fan mot mig. Då tar vi en liten paus. Du är säker på att det är päronjuice? Absolut. Det där är ju 40% i ren juice. Men tänk på att inte dricka för mycket juice. Det är inte bra för tänderna. Skål. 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 Haha! Nu lurar vi dig. Det var sprit du drack. Men det var ju gott ju. Ja. Jag tror jag har ärat mig. Vi håller Sivas öppet. Skål på er, pojkar. Skål. Härligt. Ja, men mig får ni vara utan. Jag var faktiskt ute i onsdags. En dag i veckan räcker faktiskt. Kom nu, doktor Kommunalo. Nu drar vi till Sivas.